sa jag. Jag sa för gå, kan du inte komma till mig när du har problem? Vadå? Jag kommer med så jävla påhopp. Liksom jag fan är... konstaterat. Konstaterat? Du antyder på att jag gör ett dåligt jobb. Jag har precis fyllt på den. Okej, okay. Men det var ju tomt. Ja, men alltså, vad fan om de trampar? Jag kan ju inte veta om de trampar in där. Nej, men alltså, som kontentar mig så måste jag göra någonting åt det, eller hur? Ja, men då kan du väl komma till mig. För ska du vänta hela tiden, hela tills vi käkar lunch om 1,5 timme då? Ska de stå ut av vatten då? Nej, men jag har kommit på det. Har du kommit på det? Mm. Robert tycker jag är för mig en jävla smörkuk. Han kliver in på vårat revir. Jag menar, jag vet inte fan vad han håller på med. Jag kan väl tycka att han är en jävla loser av något slag. Men han blir här veckan ut och sen så blir han utslagen. När djuren inte har vatten så måste jag ju säga till. Ja, men jag inte det, men jag har hört att folk säger att du har sagt att vi gör ett dåligt jobb. Vem har sagt det? Det behöver jag inte säga. Men jag har bara hört att, du vet ju själv om det stämmer eller inte. Men jag har i alla fall hört att du har sagt det. Och då tycker jag att det är bara ren jävla bullshit. För att om det är någon som gör bra jobb med djuren så är det faktiskt jag och Mulle. Och vi fyller på jag vatten. Kan säga så här, att jag tycker inte alls att de är speciellt bra djuransvariga. Att det får inte gå till så här. Djuren måste ha mat och vatten. Jag blir irriterad.